Våxtorps kyrka, som uppfördes i mitten av 1200-talet, är en av endast 8 bevarade rundkyrkor i landet och är tillsammans med den närliggande Hagby kyrka, mindre än 3 kilometer bort, det som är bäst bevarade. I norra Europa fanns det under medeltiden cirka 50 rundkyrkor, men de flesta revs eller byggdes om redan innan reformationen. Ursprungligen hade kyrkan ett kor med en endast 1,5 meter bred triumfbåge i öster, men detta revs under 1300-talet och ett nytt rektangulärt kor med en anslutande sakristia byggdes. I mitten av kyrkorummet fanns en mycket grov pelare, vilket innebar att det inte fanns speciellt mycket plats för kyrkobesökarna. Trots denna pelare rasade taket i mitten av 1660-talet och takvalvet ersattes med ett platt innertak som kom att vara kvar i över 200 år. I slutet av 1800-talet revs ett medeltida vapenhus på södra sidan samtidigt som ett nytt byggdes i väster. Det var vid detta tillfälle som det platta taket ersattes med en gipskupol som försågs med vackra takmålningar. Dessa utfördes av den värmländske bildkonstnären Johan Jakob Silvén, som i mer än 35 år var rit- och konstlärare i Kalmar och Karlskrona. Johan Jakob Silvén, som finns representerade på Nationalmuseum, sysslade också med att restaurera medeltida kalkmålningar, framförallt i kyrkor i Uppland och Södermanland. Motiven i taket visar olika händelser ur Jesu liv, och i mitten av taket ser vi lotusblomman, en symbol som också finns i ljusbäraren. Det är en symbol som markerar jordens centrum och som går tillbaka till uppståndelsekyrkan i Jerusalem, eller den heliga gravens kyrka som den också kallas. I slutet av 1800-talet hade även väggarna försetts med målningar, men dessa målades över i mitten av 1930-talet. Det fragment av målningar vi kan se på väggarna är dock betydligt äldre. Vid sidan om ingången på den östra sidan av kyrkorummet syns delar av vad som troligen är en svärdsbeväpnad gestalt, kanske en ängel, och som sannolikt är från 1400-talet. Morgonen den 14 oktober 1958 drabbades kyrkan av ett förödande åsknedslag. Blixten gick ner där dopfunten nu står, plöjde genom golvet och gick ut genom det dåvarande vapenhuset bakom orgelns nuvarande plats. Även om ingen eldsvåda uppstod var förödelsen stor. Bänkinredningen på manssidan slogs sönder helt, rutorna i alla fönster krossades och den orgel som funnits i kyrkan sedan slutet av 1800-talet förstördes. Takkupolen med målningarna klarade sig dock. Renoveringsarbetet efter åsknedslaget leddes av arkitekten och professorn Erik Lundberg, som var mångsysslare och som chef för Riksantikvarieämbetets byggnadsminnesavdelning ledde restaureringen av cirka 120 kyrkor, ruiner och byggnader. Det var Erik Lundberg som då bland annat ritade samtliga armaturer med cirkeln som motiv till kyrkan. Vid renoveringen fann man i en grav under altarets nuvarande plats en så kallad pilgrimssnäcka, ett bevis på att den som låg i graven hade besökt Santiago de Compostela i Spanien. Men eftersom snäckan har hål för att hängas i en kedja kan det också burits av en tempelriddare. Under en tid förvarades snäckan tillsammans med ett medeltida rökelsekar i brons i en gallerförsedd nisch på södra sidan av koret. Numera förvaras snäckan i ett särskilt skrin och ställs ut i kyrkan vid speciella högtidsdagar. Den mekaniska orgeln som byggdes 1964 av Troels Kron i Danmark placerades i det tidigare västra vapenhuset som hade uppförts i slutet av 1800-talet för att stadga upp rundkyrkan som börjat få sprickbildningar. På utsidan kan vi se vad den tidigare, numera igensatta huvudingången i det tillbyggda västra vapenhuset fanns. Hällen som ligger framför den igensatta ingången är en gravsten från början av 1700-talet. De 3 glasmålningarna i koret är skapade av den australienfödde konstnären Randy Fisher, som var gift med en annan stor glaskonstnär, Ralph Bergholtz. Delar av ett altarskåp från 1400-talet finns bevarat i form av 3 figurer.
Ovanför dopfunten ser vi en figur föreställande Sankt Olof, Norges nationalhelgon, men som under medeltiden också var ett av de populäraste helgonen i Norden. Vid sidan om predikstolen finns en figur föreställande Sankt Petrus med sin nyckel. Och på väggen ovanför ingången till sakristian ser vi en figur som troligen är Sankt Laurentius. På väggen mellan predikstolen och dörren in till sakristian hänger den tidigare altartavlan. Det moderna krucifixet är skapat av den småländske träsnidaren Eva Spångberg, som själv valde att kalla sig förkunnare i trä.